på er. Nu har vi flyttat oss till Obidos. Står på ställplatsen här bakom. En ganska enkel ställplats kan man säga. Ja. Men väldigt bra. Ja. Nära inte centrum. Det säger de. Det finns tömning och fyllning här borta. Ja. Det finns sopsortering. Och en irländare höll på att köra på mig. Det kostar 6 euro natten och det kostar bara att stå på natten. Det är tydligen gratis på dagtid. Det går någon sorts mur här. Så vi går på stigen där. På andra sidan. Och det finns ett slott som syntes väldigt bra i terrängen när vi närmade oss hit. Det där är bara ena halvan, det är ett jättestort fästningsslott som ligger här. Bort till höger här så ser ni en kyrka och mera slottfästning. Nu ska vi gå in till centrum och gå och titta lite. Vi får se om det blir något besök på slottet och sånt också, eller om vi bara går runt och tittar lite. Japp. Och vad vi förstått så är det här en medeltidsstad. Och just nu pågår en chokladfestival här. Hoppsan. Men det är mitt i veckan så vi får väl se om det är aktiviteter hela tiden eller om det bara är på helgerna. Vi går och tittar som sagt. Ja, precis här vid turistinformationen som man kommer till direkt när man går från ställplatsen. Så finns det en rutt beskriven som kallas för Panorama-rot. Och det där bågarna där borta, det är tydligen en akvedukt också, står det här. Turistinformationen. Vi ska inte göra några större försök på att följa den där rutten, men vi knallar upp i stan här och tittar lite. Och nu har jag bet mig på muren här för att titta lite. Men det blir bara med en liten titt på vyerna här. Man kan gå längs med ganska stor del av muren verkar det som, men det finns inga skydd och det är smalt. Och det är högt ner. Titta här bara. Ja, det räcker med en liten sväng för att titta på vyerna, som sagt. Även här ovanför kan man gå. Det ser ganska mysigt ut här nere i stan, så jag går ner till Per igen och sen fortsätter vi strosa runt. Det fanns en hel del choklad redan den lilla biten vi har kommit.
fisk. Jag vet inte. Det är det, de sa det. Jaha. Det är fiskkonserver. Sardin. De har rullat fram röda mattan åt Larsson här. Han försöker sin mannekängwalk. Jag vet inte, vad tycker ni? Har han någon karriär som mannekäng? Kan du inte göra det lite bättre? Han tappar balansen. Hur mycket har du druckit? Per fick syn på en Guinness-skylt här, så det vart lunch hos italienaren idag. Och de har med Guinness att göra, men de hade i alla fall det här. Alltså livet är inte svårt att leva just nu. Skål, cheers. Oj, oj, oj. Vitaminos. Det blir en sagris på mig och sen har vi beställt varsin pizza. Kanske lite väl mycket pizza på den här resan, men Det går hem. det är enkel mat. Så. En quattro på Per. Och massa postlar på mig. 12 tror jag de var. Det var en liten runda i Obidos där. Här har vuxit ett helt huvud. Ja. Lite lunch, gå och titta lite. Väldigt mysig stad. Ja, det är det. Men det är även väldigt turistigt. Och det märktes ju också på priserna på restaurangerna och allt sånt där. Så även om de är annorlunda från många andra städer vi har varit i här i Portugal. Ja, Och faktiskt jättemysig. väldigt medeltid. Ja. Ja, Så var den också lite turistfälla får man säga. ja det är det. Men många ställen blir ju det av en anledning. Absolut värt att se. Ja, det är väldigt mycket kylskåpsmagneter. Ja, så här massa småbutiker längs med den här gränden där man gick. Men det var ju bara souvenirer och kylskåpsmagneter. Ja. Vi droppade och gå upp på muren. Det ser lite för scary ut för våran del. Vi har sett några filmer också. Men vågar ni så berätta gärna om ni har varit där uppe. Ja. Nu är på väg tillbaka till ställplatsen. Japp. Ja, så får vi se vad vi hittar på Du framöver. får jobba lite. Ja, jag ska jobba. Men sen. Ja, nu är vi tillbaka på ställplatsen. Det finns ingen ström här, men i övrigt så finns det en service man skulle tänkas behöva. Tömning och fyllning och sopsortering finns här vid entrén. Det finns ett brevinkast där borta för att betala, men annars kommer de runt ett par gånger om dagen och tar betalt också. De kom sent på kvällen igår. Och det gick bra att betala för 2 nätter på en gång också. Jag vet inte hur många platser det är. 2, 4, 6, 8, 20-30 platser. Vad jag har förstått så är det gratis att stå här bara på dagtid. Det är övernattningen som kostar. Och 6 euro per natt då. Home sweet home. Hej på er. Hej. Nu har vi flyttat oss från Obidos
Det blev 2 nätter där. Det började regna på eftermiddagen igår. Det blev kanske inte så mycket att titta på slottet. Det var mest i stan som vi var där. Efter att ha stått på parkeringar med mycket trafikbuller ett tag så var det faktiskt väldigt skönt att komma lite bort ifrån det. Även om vi tycker det inte bekommer oss så mycket så... Ja, men det var tyst. Det var väldigt lugnt och skönt. Tyst. Fåglarna sjöng och sådär. Och det har regnat ganska mycket i natt. Ja, Faktiskt. kom några skurar. Ja. Och nu har vi flyttat oss. Vi gjorde stopp på Aldi på vägen. Köpte bretzel. Rädsel. Så nu blir det bretzel och kaffe och cola. Ja, En liten fika. och vad är vi då? I Fatima. Fatima. Ja. Det här är... Ja, nu börjar klockorna ringa, kyrkklockorna. Det här är Portugals religiösa centrum faktiskt. Jättestor valfärdsort. Vi är inte så här speciellt religiösa av oss, men vi är väldigt intresserade av olika kulturer och ja, sådär. Och det här, vi har sett en YouTube-film av ett par tyska YouTubers. Så det såg ut som en väldigt intressant plats det här. Så då har vi hittat en parkering. Det finns jättestora parkeringsytor här. Några bättre ägnade för husbilar än andra. Den som var bäst ägnad för husbilar, där var det fullt. Men det går bra här en natt också. Det går bra en natt. Ja, det lutar lite, men det får gå en natt. Ja. Eller kanske 2. Vi får se. Vad vi hinner med idag. Ja, men nu ska vi fika och sen tar vi mer ut i Fatima sen. Så ska vi berätta mer om den här stan också. Ja. Ja, då har vi fikat färdigt. Jag är på väg bort för att titta på helgedomen här i Fatima. Japp. Vi kan ta och lägga en länk i videobeskrivningen med alla under och uppenbarelser och grejer som har hänt här. Ja. Så kan ni läsa historien själv. Precis. Ja. En av de stora grejerna här är ju att Jungfru Maria har uppenbarat sig flera gånger. 13 maj och oktober är visst de stora månaderna att komma hit. Ja. Och det har även kommit spådomar och sånt där i förbindelse med det här. Och det finns någonting de kallar för solmiraklet och så. Allt finns i videobeskrivningen. Ja. En länk. Ja, och påven är väldigt anknuten till det här stället också. Ja. Och har skänkt en kula. Som användes då under ett attentat på honom när han var skjuten. Typ, var det på 60-talet? Kan vara, ja. Ja. Så därför har det här blivit en sån stor... vallfartsord. Ja, och det religiösa meckat här i Portugal då. Japp. Som sagt så är inte vi världens mest religiösa människor, men vi tycker det är kul med kultur och se hur folk lever och beter sig, om man säger så. Precis. Så nu ska vi gå och titta lite här. Ja. Ja, det här är platsen utanför den första kyrkan vi var inne i då. Det sägs att den är på storlek med Petersplatsen, va? Jag vet inte om ni kan se, men det går en vit rand där nere. Där kommer folk krypande faktiskt på knäna. Ja, det sägs att det kan komma över 4 miljoner besökare hit under ett år. Och på de dagarna där det kommer mest folk så kan det vara uppåt 1 miljon bara på en dag. Ja, det är som man fattar inte riktigt, tror jag. Nej. Och då är det bra att de har det här stora torget, om man säger så.
Här borta har man med ljus som man tänder. Det verkar som det ofta kan bli kö här, så de har 3 lådor här. Om man inte vill stå i kö så kan man lämna sina ljus, och sen blir det lovat att att det kommer att bli placerat med värdighet vid ett senare tillfälle. Och har man inte med egna ljus så går det att köpa här borta. Ja, då är vi nästan tillbaka till husbilen igen. Står här borta med ett gäng andra. Som ni ser, det är en sån här parkering med lite gångfält före. Så vi täcker väl det mesta gångfältet. Men vi kunde backa över trottoaren där. Det finns ju några luckor mellan soptunnorna och stolparna för gatulyserna. Det här området heter parkering nummer 6. Vi körde först ner åt andra hållet där. Där finns det några platser som har lite mera som ställplats, kan man säga. Också gratis och utan service och så. Men det finns gott om offentliga toaletter, och det finns också vattenposter och soptunnor här, så att ett par dagar klarar man sig nog om man vill. Hurra. Vi stannar i alla fall till imorgon. Jajamän. Så får vi se om vi åker vidare. Det är lördag imorgon, så det är alltid lite knepigt att byta plats då, men jag vet inte om det är så. Gråvattenskranen står i. Ja. Ta och stänga gråvattnet, tror jag. Ja, vi tappade tråden lite där när vi såg att vi hade kört med gråvattnet öppet och nyckeln suttit i. Vi hade glömt att stänga och ta ur den från förra stället. Ja, men vi hade tappat ur innan vi åkte, så det Ja, var inte efter vägen. nej, det var ju tur att nyckeln satt kvar i alla fall. Ja. Ja, det var ju intressant. Lite både gripande och fascinerande och Ja. intressant på en och samma gång och besöka ett sånt ställe. Jo då. Absolut värt ett besök, får man väl säga. Man ska nog säga det. Ja. För det är enormt. Ja, det är svårt att begripa. Ja, det är det. Och vi sov en god natts sömn på ställplatsen. Fram till klockan 7. När det börjar ringa i klockorna. Ja. Högt och tydligt. Det var både ringningar och melodier och sånt där. Med jämna mellanrum från 7 till 10-11 tiden på kvällen. Nej, men de gick all in där. Ja. Ja då. Ja. Ja, då var vi klara med det här besöket. Och tack för att ni har tittat på den här filmen. Ja. Lämna gärna en tummen upp. Skriv gärna en kommentar. Har ni varit i Fatima kanske? Eller Obidos? Ja. Och gått på muren? Ja. Det gjorde inte vi. Nej. Men, och prenumerera jättegärna. Ja, gör det. För det är, jag fortsätter väl då. Det är gratis. Precis. Jajamän. Och
Om ni inte brukar logga in på YouTube så är det samma konto som på Google eller Gmail om ni har ett sånt konto som man loggar in på YouTube med. Så är det. Och man måste ju logga in för att kunna Trycka på knappen. Ja. Och då blir man även mera uppmärksammad på när vi kommer med nya filmer. Så missar ni ingenting. Nej. Nej. Men vi syns i nästa film. Det gör vi. Hej då! Hej då!